Välkomna! Vi har ju precis fått de sista inflationssiffrorna innan valet i USA. Och vi har med oss Gabriel Mellqvist på plats för att kommentera det här från New York. God morgon, Gabriel! God morgon, god morgon. En spännande dag med en hel drös amerikansk makrodata som vällde in alldeles nyss. Väldigt roligt att vara här. Det stämmer. Vi ska titta på vad vi fick för siffror. Hushållens konsumtion landar ju då som förväntat månadsvis upp 0,3%. Kärninflationen landade på 2,7 då på årsbasis och förväntat där var 2,6. Gabriel, vad tänker du om de här siffrorna? Ja, men vi har fått flera indikationer den här veckan att de amerikanska konsumenterna fortsätter att må ganska bra och de fortsätter att spendera pengar. Amerikanska ekonomi verkar helt enkelt vara mycket mer motståndskraftig än vad vi kanske har trott. Det syns också på veckostatistiken för nyanmälda arbetslösa. Jag vet att du frågade om inflationen, men jag vill ändå flika in att även jobbdatan fortsätter att se väldigt hoppingivande ut. Den siffran kom precis in på lägsta nivån sen vi har satt i maj, alltså ytterligare ett styrketecken för den amerikanska arbetsmarknaden. Möjligen är då PCE-statistiken, alltså inflationsstatistiken vi fick nu, lite av en smolk i glädjebägaren. Den är som väntat något högre än tidigare. Det är inga jätteavvikelser, 2,7 på årsbasis för kärnmått som marknaden tittar mycket på. Det här stärker väl bilden av att Fed i nästa vecka kommer att sänka. Vi har ju inte bara ett val, vi har också ett Fed-möte. Det stärker väl bilden av att man kommer att sänka med 25 punkter den gången. Samtidigt så stärker ju också bilden av att inflationen fortfarande är lite högre kanske än vad centralbanken skulle önska. Exakt, det var min nästa fråga där, Gabriel. Det är ju nästa möte för Fed den 7 november. Hur viktigt, hur mycket ställer det till att det här landade då på 2,7? Ingenting skulle jag säga. Jag skulle säga att det här ändå är i linje med förväntningarna. Det som kan ställa till det är morgondagens jobbsiffra. Det vi fick idag är ju en veckosiffra. Vi har fått den så kallade ADP-siffran igår och JOLTS-data tidigare i veckan. Vi får ju jobbsiffror varje dag den här veckan. Men fredagens siffra är den viktiga och den avgörande. Också den dramatiskt eftersom det är den sista innan valet och sista innan Fed-mötet. Om den skulle sticka ut väldigt mycket åt endera hållet så kan det skapa osäkerhet inför Fed-beskedet. Hur ser förväntningarna ut där? De är ganska låga eftersom vi har en hel del oväder, orkaner och en pågående Boeing-strejk att ta hänsyn till. Det har pressat ner förväntningarna inför jobbsiffran imorgon som vi ska ta emot tillsammans också då. Men kom ihåg att förra månadens siffra var ju en verklig skräll på uppsidan. Ett verkligt styrketecken för den amerikanska ekonomin. Så den längre bilden är fortsatt en väldigt, väldigt stark sådan. Och du är nu i USA för att bevaka valet. Har du hunnit känna av stämningen på Wall Street? Ja, men på Wall Street är det ju fortfarande full rapportsäsong. Vi får ju alla techbolagen, vi har ju till exempel Apple och Amazon framför oss idag. Jag tycker att stämningen har gått från att vara euforisk till att bli lite dämpad. Vi har fått se en försiktigare termin inför öppningen idag. Vi hade lite nedställ igår. Kanske inte så att de stora techbolagen har varit direkt dåliga, men framtidsutsikterna i några konjunkturkänsliga bolag, till exempel Caterpillar, har varit lite mjukare. Och när det gäller Magnificent Seven så har det handlat om projektioner för stora kostnader för den här AI-framtiden som fortsätter att tynga humöret lite grann. Så försiktigt nerifrån tidigare smått euforiska nivåer skulle jag säga. Gabriel, tack för att du var med. Vi kommer höras igen som du var inne på imorgon då när vi tar emot NFP-siffrorna. Kommer vi göra. Och vi har ännu fler rapporter med oss att smälta också. Ja, men det stämmer. Tack så jättemycket, Gabriel. Och med det så tackar vi för oss. Vi är tillbaka igen imorgon 8:15. Så missa inte det.